Tintins äventyr. Den svarta ön. Hemligt område. Tintin och kapten Haddock hittar ett papper med orden Sussex och Müller, och de beslutar sig för att lösa gåtan. Men någon spionerar på dem. Tintin förutsätter sig att finna denna Müller och kommer till en skylt med namnet. Bakom muren möts de av en överraskning. De finner sig plötsligt stå ansikte mot ansikte med Müller, en föga förtroendeingivande person. Det var synd det här, synd om er. Men jag kan inte låta någon person lägga sig i våra små affärer. Ivan, vilken härlig dag, eller hur? Skulle ni vilja ta våra vänner ut på en liten promenad? Ja, visst, chefen. Jag ska underrätta våra medarbetare att allt har återgått till ordningen. Hallå, ja? Kan fröken ge mig Skottland? Kilto 2260. Bird? Det är Müller. Operation T håller just på att avslutas. Ja, naturligtvis. Han är här och hans vän kapten Haddock är också här. Det är ingen fara, det är ingen fara. De kommer inte kunna förorsaka någon människa något bekymmer. Adjö. Jag ser inte. Akta dig, Tintin. Han är beväpnad. Ska ni leka själva eller får man vara med kanske, va? Fort, kapten, fort! Stopp dig! Det här ska väl stoppa er! Okej, de kommer inte långt. Jag ska sätta fast dem. Kapten, var är vi? Det är slags laboratorium, tror jag. De kommer inte levande härifrån. Ni behöver inte låsa dörren, mina vänner. Jag har fina nycklar. De är verkligen svåra motståndare. Vilken lukt. Det luktar kloroform. Hela huset brinner upp, chefen. Ivan, bryt upp den där dörren. Chefen, huset står i lågor. Fort, Ivan, vi hoppar genom fönstret. Belägringen är upphävd, kapten. Försiktigt, Tintin. Det är kanske en fälla. Kapten, titta. Det ryker, kapten. Kapten! Kapten! Han har somnat. Det är kloroformen som verkar. Du måste röra på dig, kapten. Kapten! Milo! Han har också tuppat av. Kom iväg i grevens tid, inte sant? Den där eldsvådan gör hela arbetet åt oss. Kapten! Milo, vakna! Ni måste! Det är verkligen inte dags att sova nu. Jag kan knappast hålla mig vaken själv. Men jag måste öppna fönstret. Kapten! Milo! Jag måste öppna ett fönster. Jag orkar inte. Om jag kunde komma åt den här brevpressen. Titta! Det är någon där inne. Fort, Peter. Upp med stegen.
Se upp där nere. De är avsvimmade allihop. Här kommer en till. Men vad sa ni till? Bah, den här saken klarar jag själv. Var är jag? Nej, inget farligt, gosse. Lite frisk luft bara och du blir pigg som en mört. Det var tur att brandkåren kom i tid. Ja, men titta på Müllers hus. Det gick upp i rök det. Det är bara aska kvar. Men eldsvådan var till nytta också. Nytta? Vad menar du med det? Jag har hittat något. Kom, ska du få se vad det är för någonting. Men se efter vad du sätter fötterna någonstans. Jag vill också ett ställe att dra elektriska ledningar. Det var just så här jag upptäckte den första gången. Jag klev rätt på den bara. Får se vart den leder. Det var verkligen en upptäckt. Ledningen går upp till trestammen. Titta, kapten. En lampa. En röd lampa. Jag har det. Det är en fyr. Titta på det här meddelandet som vi hittar i overallen. Tre punkter betyder tre röda lampor i en triangel hos doktor Müller. Ja, du har löst hemligheten. Jag tror det. 24 första är väl förmodligen ett datum. Men det är ju idag. Det är den 24 idag. Vi har väntat hela kvällen och ingenting har hänt. Shh, just inte. Jag hörde någonting. Ett flygplan. Det var väl det jag trodde. Skynda dig, kapten. Vi måste tända de röda lamporna. Ja, men Tintin, varför ska vi tända dem då? Du får se. Ja, de fungerar. Det gör de. Titta. De kastar en säck i fallskärm. Vad då någonstans? Jag ser ingenting, ja. Ingenting. Kapten! Dragnaglar och spillkråka. Åh! Pengar! Miljontals dollar! Men vad alltså då ska vi göra på flygfältet, Tintin? Nu har vi beställt ett samtal till Kiltoch 2260. Det ligger i Skottland. Det är alltså dit vi ska. Nej, varför det, Tintin? Vi har blivit rika nu. Kan vi inte sätta lite sprätt på de här pengarna istället, va? Men hörru, det är ju inte dina pengar. Ja, Tintin, hur är det man säger? Bättre en tia handen än en tjuga i foten. Haha, vad sägs om den, va? Nej, kapten. Vi lämnar dem till polisen. Goddag. Jag heter Tintin. Vi vet det! Vi vet det! Du pontarna! Tyvärr, Tintin. Härmed är ni häktad. Men låt mig åtminstone få förklara. Det får ni göra i domstolen. Jag måste göra något för att befria Tintin från de där schimpanserna. Titta, mina herrar. Vackra sedlar. Miljoner, är det miljoner? Vill ni inte ha några som smakprov, va? Sedlar? Pengar! Sedlar! Pengar, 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 pengar! Sedlar! Pengar. Nu, kapten, fort! Nu eller aldrig! Spring, gosse, allt vad du kan! Stanna där! Stopp där! Det här är ju falska sedlar! Min enda chans att klara upp det här är att hitta de verkliga skurkarna. Titta, Milo, titta. Ett flygplan. Precis vad vi behöver. Hejda den där falskmyntan. Fort, Milo. Nej, mitt plan. Men det är mitt plan, det är mitt plan. Ge mig tillbaka det. Det här skämtet ska stå i en dyrt stål. Lycka till, Tintin! Tintin anropar kontrolltornet. Jag har just lånat en av era maskiner. Tyvärr hann jag inte be om lån. Men jag ska återlämna den. Det här är nog Kilton. Håll i dig! Vill ni vara snäll och ta bort det där från min trädgård, ja? Förlåt mig, men jag lovar att betala för alla skador. Aha,
Aha, ja, han talar så man förstår vad han vill i alla fall. Förlåt att jag stör. Jag söker adressen till telefonnummer Kiltoff 2260. Kiltoff 2260? Det måste vara ute i den svarta ön. Vet ni vem som bor på den där ön? Bor? Vem? Där bor ingen utan svarta öns vilddjur. Utan svarta öns vilddjur. Vilddjur, heter de här. Vilddjur? Ni tror väl inte på Loch Ness och sånt? Jo, minsann, det gör vi. Men vi är inte rädda, eller hur, Milo? Kunde jag få hyra en båt för att åka dit? Ja, inte min båt i alla fall. Men jag kan ju sälja en till er, unge man. Den här lyxbåten här, den kan ni få för nästan ingenting. Jag tar den. Inte skulle jag riskera liv för att komma ut till Svarta ön, unge man. Titta, det finns andra som har åkt hit ut som aldrig har kommit tillbaka. Vad var det? Roligt. Det kom från vilddjuret på Svarta ön. Jag dör av iver att få träffa vilddjuret. Det är just rätta ordet, unge man. Ja, Milo. Då så. Då sticker vi till Svarta ön. Vad synd. Han såg så trevlig ut, den där unge man. Vi måste vara beredda på allting. Tänk om det är doktor Müllers högborg. Var mycket försiktig, Milo. Jag liksom anar att någon spejar på oss. Egendomligt. Det känns precis som om någon följde efter oss. Det är vilddjuret! Vilka överraskningar väntar på Tintin? Missa inte nästa avsnitt. Uppgörelsen.